pappa, blodkorven kokar inte. Det får gå till det kona med mjölraran. Jo, du vet vad mjölet står. Jösse, potäter. Hämta mer vatten. Åh, det är förskräckligt det här stöket till jul. Det är inte måndag, Helmo. Det är 8 dagar kvar. Gudskelov att det är det så mycket som man har att göra. Så, skynda er nu. Inte kan en klaga när mjölkista och fläskkarret står fulla till råge på vin. Käre Gud. Brödlimporna! Jösses. Jag kommer in. Kommer nu. Ni rör inte brödlimporna så mycket, ni vet det. Vatten, snyt Albert. Jag är hungrig. Det blir kvällsval när far kommer. Färgströmsen kommer ner på gången. Så klart att den ska komma, den har som alla brodlast. Ja, stig in där. Visste jag, hon hade slakt framme. Spräng och hjälp, Jon. Sitt fram, vet jag. Jag sa då inte sinka när jag sa vända i dörren. Nej, sitt fram. Nej, jag sa då inte komma till besvär. Mitt i matlagningen. Nej, jag har inga sittandes ärenden. Men en stor och präktig julgris var det, förstår jag. Jag klagar inte. Men kom från dörren så hon får ett isterband och en liten smakebit av fläsket. Oh, tack, det var rart. Men jag ska inte bli sittans. Blodkorv kan väl också få bara bli färdiga. Men jag ska inte stanna på det viset. Men en liten stund kan jag väl sitta. Eftersom hon är så envis. Ja, det är en välsignelse med den goda julmaten. Hur mycket väg det istrat på raskens julgris. Det ser inte ut till att vara dåligt. Och bröstbältorna har inte press. Ser jag. Blir de stora de med? Eller... Varsågod. Och tack, kära söta. Hon har då fullt upp och står ju och styr och ställa utan hon ska behöva tänka på mig, gamla människan. Och tack, kära söta. Ja, nog har hon att stå i. Och nu får hon laga till förning snart, Ida. Förning? Vadå för förning? Och det ska väl bli sockerkaka, söt och så bakelse minst ingen. Och så får hon bestå dopklänningen förstås. Dopklänning? Det är ju fråga om kristningskalas. Kristningskalas? Inte jag får bjuda till någon kristning? Och det blir väl inte imorgon precis. Men när det blir så ni förstås bära barnet. För farföräldrarna är ju närmast till att. Se
sitt inte där och halvdrasa längre. Kläm fram ägget med en gång bara. Var den sitter. Men Jesus då. Det låter som hon ingen visste om. Bara människa vet annars att Ida ska få sin första sonakvinna nu. Vem sa jag har till sonakvinna då? Oskars Ingrid Fjärdingskog vet jag. Han ska ju ha hennes axel. Så går det talet minst ingen. Våran axel. Oskars Ingrid. Ja, nog är jäntan illa buren. Det är då säkert. Och inte lura de mig, gamla människan, på tocket. Inte vet jag vem som ställt till att, men nog skylla de eran axel för han. Måste vara länge. Det måste vara länge. Vad sa hon? Jaså, blev hon så taltruten med ens? Hon är väl inte så lättstött. Hon har väl inte alls något att vara stött för förresten. Jag talar ju bara efter andra människor. Och är det så att de ljuger, så ljuger jag också. Det vill jag ha sagt. Men om de talar sanning, så kan väl inte jag gå för att Idas pojk har ställt det så illa för sig. Ja, det är nog inte så illa förresten. För Axel och Ingrid ska förstås komma ihop och gifta sig nu. Oskar kan väl inte neka sin enda dotter den pojk hon vill ha. Asken och han får väl bli sams nu. När det ska till att gifta ihop barn på gamla dagar. Eller vad säger hon, Ida? Ja. Inga ord efter mig. Jag får ge mig av nu för jag har ju också lite att styra med. Ja, ja. Lycka till med den goda slaktmaten. Och adjö. Mer har jag inte sagt till hans sida. Det är allt jag vet. Och adjö. Axel kommit från glasbruken? Nej. Far! Vänta där inne, jag ska tala med mor först. Jag är hungrig. Men vänta, sa jag!
också spurt något grant idag? Jo. Det är nog så illa. Den arme pojken. Det är grant. Det är grant. Jag kan inte myndig än. Där! Flicka. Vi är bara 16 fyllda. En kan inte säga annat än att det är tidigt ute, barnungarna. Bära sig åt så. Skämma ut sig av oss! Den satans pojklig män. Han har alltid varit en illbatting. Jag ska krama djävulen ur honom när han kommer hem. Styra ditt sinne, Asken. Men våld gör du inte, det skedde ogjort. Men det kunde varit ogjort, ifall jag fått hållas. Jag har inte slagit pojken så mycket som jag bott. För du har alltid hållit med han, alla dagar. Och nu får du lönen, för du har varit för snäll vid han. Man kan inte piska dygder i någon. Piska? Vi skulle ha piskat han, tills han lät bli nattaspringet. Stryk hjälper för mycket. Då skulle vi väl haft honom bunden om nätterna också. Eller gått och vaktat honom som en vakta kreatur. Ja! Prat. Man tar inte en pojk i de åren när man släpper honom. Han far ju som fåglarna. Nu har han flugit färdig. Och väntar du bara tills jag får han i nypan. Vi ska förmana honom. Och försöka tala honom till rätta först. Prat! Och så ska vi inte tyda allting till det värsta. Vi får lys etta vad som hörs från Fjärdingsgården. Jajamän. Ja, du tror väl att vi blir bjudna på bröllop till Oskar sin vackra dag? Du tror väl att Oskar bockar och tackar? När han får vara pojke tillbaka? Allt annat än bröllopsglädje. Jag är rädd. Vi får hårt med en snäder, Asken. Du har inte ry så hårt, jag vill. Sånt glädje ska sådan smörja. Axel! Vi ska äta nu! Vi ska bara tvätta oss först. Det är inte så bråttom med det. Vi skämmas ögonen ur oss. För dig, Lymmel! Skämmas? Ta med Karl och sätt dig och ät! Asken, tänk på vad du gör! För Oskars Ingrid. Säg om du skämt ut henne och oss. Öppna mun och säg sanningen eller krysslar jag andan ur dig på fläcken. Har du inte tunga i mun, din olycksfågel? Aj! Oskars Ingrid. Ingrid, jag är sant. Vi är festfolk fast i tysthet. Får hennes vittet om att denna vi ska svara för att... Du är säker till att du erkänner! Åh, din jävla pojkbyting! Du
göra bra. Jag ska nog svara för att själv. Håll truten! Varför har den inte med att göra? Är du inte i mitt bröd än kanske? Din jävla löpekatt! Förstår du? Är du hög över i vattnet? Skit! Är du bra? Åh, till den här dig! Jag är för gammal att ta emot stryk av er far. Om ni slår mig så slår jag igen! Jag slår igen, hörni! Ja, djängel! Tar du igen mot far din? Rossa här rankas andra bördar. Sluta kasken för guskot, sluta kasken! Slå inte gärna, tänk på vad du gör! Har du fått så du tiger nu? Ni ska inte slå mig mer, far. Ni ska aldrig slå mig mer. Nu går jag min väg. Och jag kommer aldrig tillbaka! Så länge han lever. Ajemo! Jag kommer aldrig tillbaka! Axel! Du är god, du. Och ditt eget kött och blod. Du rasken. Jag har inte mycket att säga. Eller var du så mycket bättre än Axel i ungdomen? En sulten hund ens. Han kommer väl tillbaks när magen gnäller. Inte en matbit. Nej. Närmar sig vi har. Jag ser till kreaturen ett slag.
Vad sa brukspatronen? Om Axel inte kommer tillbaka senast imorgon så får han aldrig komma tillbaka mer. Och lönen han har att fordra för sista veckan när han inte är ute. Titta, där kommer Gustav, mor. Ja, titta. Nu kommer Gustav hem. Nu är det bara Axel som fattas, mor. Axel kommer väl hem till jul, mor? Jo. Axel kommer nog hem till jul. Han har varit borta i 2 veckor. Ingen har sett. Håller han hus i närmet av mig? Undrar om han har fått något ej. Varför kommer aldrig Axel hem igen, far? Du ska inte fråga så mycket, pojk. Gode Gud, bevara Det var tomt i det här satans väglag. Husbond! Det är lika så gott att husbond spänner för igen. Ingrid är sjuke. Ingrid? Vad är det med henne då? Ja, men det vet väl husbond. Vet jag? Vad vet jag? Vad är det du pratar om? Ja, men hur det är fatt, menar. Ska jag skicka till doktorn då? Nej, men nu vet han väl vem som ska hämtas. Ja, men det är bråttom. Ja, men säg då för satan vad det är fråga om, människa. Ja, men nog vet han väl att det är barnmorskan han ska hämta till henne. Barnmorskan? Gud milda skapare. Har inte Ingrid sagt något? Har hon hållit det för dolt för fasin? Har han inte märkt något själv, husbond? Och nog har hon snört sig, men hon trodde jag att far hennes... Ta hand om hästen. Jag ser nog prata med henne. Det är bäst han kör efter barnmorskan i rullaste rappe. Ingrid är så sjuk som knappt beter sig. Ja, men bråskar du så? Något bråskar det. Dekan är snart färdig, hon är inte långt kvar. Och vi har väntat länge på husbondset. Stå där och glo! Gå in till henne då! Hjälp henne då! Satan! Var på pokarna! Satan! Jag måste komma med samma. Det är bråttom. Ingrid! Jag har ju hört klunkas ett annat. Jag bara väntar, han skulle komma. Men skynda sig på då, snälla människa! Ja. Ingrid lilla. Så är jag Ingrid lilla.
har hög feber. Men hon kommer väl upp. Nu får han gå ut. Då sa jag till. Så alltså, ta in hett vatten och sätt på nytt hela tiden. Ja, jag har en kittel på spisen och linneduken har jag lagt fram. Det är bra. Hon blöder. Vi måste... Varför har ingen sagt någonting? Jag har gått som ett fån, ingenting vetat. Jag tänkte Ingrid förtrott sig till mig. Hon vågar väl inte? Sover han? Han har setat så där ända sedan det var över. Så han inte äta något? Barnet var dött. Flicka. Ingrid sover nu. Hon har alltid svårt. Vet hon vem som? Vad menar husbon? Vet hon vem som är far? Vem som har lockat Ingrid? Jo, de säger... De säger att det är Raskens Axel. Jaså. Raskens Axel. Han plägar vara på bruket. Glasbruket, pojken. Men han har inte varit hemma sedan jul. Folk säger att far hans har kört iväg han. För det här med Ingrid. Asså. Han kan gå in till henne nu, om han vill. Hon sover, men hon vaknar kanske. Men var försiktig, menar. Hon har fortfarande feber.
hon ser frisk ut. Nu är hon ju lika rosa om kinderna som förr. Det är inte de riktiga rosorna. Det är feberrosor. Det värsta är kanske kvar för henne än. Jag är rädd att han får lov att skicka efter doktorn. Vi ska dansa! Axel! Axel! Stilla dig! Du är hemma nu! Nej, jag är inte hemma. Axel är ingenstans. Jag är ensam. Jag har alltid varit ensam. Hon är så konstig i ögonen. Ser ni? Ögonen? Vad feber. Hon är dålig. Han måste skicka efter doktorn. Jo. Genast imorgon. Jag skickar bud med drängen. Kväll. Om det inte blir bättre på en 3-4 dagar så skicka efter mig igen. Försök att få henne att äta duktigt. Så blir det nog bra. Hon är inte så het längre. Du får göra skogskörslan själv idag. Jag stannar hos Ingrid. Det förstår jag, husbarn. Far är snäll. Det är ingen feber idag heller. Nej. Jag har inte varit sjuk. Det är någon annan som har varit sjuk. Men jag minns inte vem. Vem har varit sjuk, käre far? Du har varit sjuk lite längre. Men du ska snart bli frisk. Jag måste plocka blommor, far. Ja, imorgon måste jag gå ut och plocka blommor. Det vissnar annars. Ingen kommer ihåg blommorna. Ingen. Ingen. Säg åt drängen att köra och hämta doktorn! Han måste göra henne redig i huvudet igen. Rent kroppsligt har hon klarat den svåra förlossningen bra.
Men hennes förstånd har inte tålt den höga och långvariga febern. Ja. Det kan ju vara något ärftligt också. Det har inte förekommit något sånt här i släkten förut. Då mor hennes var intagen på hospitalet. Ja, det förklarar ju det hela. Ja, då är det nog ingenting jag kan göra. Flickan måste ha vård som sinnessvag. Och jag är ingen dårhusläkare. Inte ska jag ställa min dotter till något hospital. Jag ska sköta henne själv. Husbon har inte ätit sen doktorn gick. Ska han inte? Jag äter när jag blir hungrig. Ja, men hon sover ju nu. Han har ju sett att vaka var natt en vecka nu. Det är för mycket för en människa. Jag vet själv vad jag orkar. Ja. Han kommer att falla ihop till slut. Ja. Jag ska be till Gud för honom. Lilla Ingrid. Gud bryr sig inte om oss. Nej! Lilla Ingrid. Hur är det? Jag är här. Det är så mörkt. Ljuset är tänt. Ska jag flytta det närmare? Vill du det? De ser inte blommorna i mörkret. De kommer att trampa sönder blommorna. Trampa sönder! Vaken. Kan du höra mig? Ingrid. Det är Axel. Hör du mig? Jag måste få träffa dig. Jag står inte ut med det här längre. Jag måste tala med din far. Det ska du få. Kom in bara. Dörren är öppen. Kom in du. Du ska få tala med mig. Men först ska jag bli ljus. Jag kan se dig syna. Var är Ingrid? Hur är det med henne? Alltså. Det är strykan som vi talar med mig. Välkommen till Gårds då. Du grunnar visst på att bli måg här i gården, va? Så kära gäst, får inte ha bråttom. Du är välkommen hit, har jag sagt. Vi ska
talas vi lite, du och jag. Jag har väntat på det länge. Jag drömde om Axel igen i natt. Han tyckte han kom och knackade på fönstret och ville bli insläppt. En dröm är så mycket som aldrig slår in. Men det var tredje gången på en vecka som han kom för mig. Så det måste ju ha någonting att betyda. Jag hörde om han igår. Du har inte sagt ett ord till mig. Det var ett par glasarbetare som hade sett en ung karl på vägen som liknade våran Axel. Han stack in i skogen så snart han fick se folk, sa de. Då är han nog här i trakten ändå. Det är inte säkert att det är han. Varför kommer han inte hem i så fall? Om han nu är här. Inte vill jag göra något illa. Han kan inte veta vilket du vill. Och det är inte bara hans skull att han går så där. Han kanske trivs med att han alltid haft håg att driva omkring. Inte våran Axel. Vad ropar Jon för? Nu så du får se att det är han som kommer. Far! Husbon vill tala med Rasken. Han vill att korpralen ska följa med mig nu, Ten, med samma. Jag löper icke kring på Oskars kommando. Vill han med något får han komma hit själv. Han bad att Rasken ska vara så snäll och komma ändå. Vad vill han då? Ja, jag vet inte. Han sa bara att jag skulle vara enträgen och inte åka förrän jag hade korpralen med, sa husbon. Tycker du, Ida? Så jag åker. Jag råder där varken te eller frå. Men vore jag som du skulle åka med? Då gör jag väl, Ida. Jon! Bring efter hatt och rock. Raska dig! Styra ditt sinne bara. Vill Oskar räcka dig handen så förhärda dig inte. Jag kunde räcka honom min hand först. Men jag bara visste han tog den. Vet du vad det kan vara fråga om? Nej. Men i morse så väckte han oss flera timmar tidigare än vanligt. Och så sa han till drängen och spänna för båda fjädervagnarna och jag skulle skynda mig och hämta han här och drängen skulle åka ett annat ärende. Det var märkligt. Vad skulle han köra, tro? Ja, det fick vi inte veta. Men drängen fick fasligt bråttom så det var nog viktigt. Har ingen av er fått komma in i köket på hela morgon? Sa du det? Ja, det var som om han hade blivit rent vurmig. Men han har ju sett att uppe
flera nätter och vakat hos Ingrid. Så det var väl för henne. Hur är det med flicka? Det är inte så bra. Det var bra du kom, Rasken. Vad vill du? Kom med in. Du ska tala om vad du vill. Jo, det kom en strykare till mig i natt. Jag undrar om du känns igen. Det lär sig vara en av dina pojkar. Är det Axel? Var han? Är han där inne? Han är här inne. Jag ska visa dig. Där är han. Pojken din. Vad är detta? Aska! Vad har du gjort? Först skulle jag gälla honom. Så jag inte skulle kunna göra honom i fläcka olycklig. Så som han gjorde mig. Men när jag tog kniven och söll ihop med att skrek han och väsnas, så jag nappade bästmannet från väggen för att testa honom. Och då slog jag visst ihjäl han. Och då fick det bero med gällandet. Han gör ju ingen skada mer, i alla fall. Jag har kvittat lite med dig. Du tog ifrån mig kvinnan som jag ville gifta mig med. Din pojk tog min flicka, det enda jag hade. Så det skedde ingen orätt när jag tog din pojk. Drängen är här allt med länsman. Han har kört fort nog. Ja. Jag ska säga till godsfolket hur de ska förfara med allt.